Kolla nu vad vi sitter i en golfbana, eller på en golfbana, så klart. Helén Alfredsson, eh, supergolfproffs. Ett av våra största golflöften har varit genom många år. Eh, känner du dig hemma här? Ja, jag tycker det är en underbar miljö. Du kommer precis ifrån det här. Ja. I Florida, där du bor en ja. mm. stor del av året. Va? Ja, eller sex månader, hälften, hälften, ja. hälften av året. Men det, är det som blir spännande... för Man har ju sett dig spela golf och det här otroliga fokuset och koncentrationen där hela världen tittar på om du ska få ner en golfbollen till exempel när man buttar eller de här slagen. Och Sen så när man läser din bok, Ett vinnande slag så är det också ett helt annat liv som... Du berättar om det. Och, och det är ju spännande, för att man tror ju alltid det man bara ser. Ja, men Så är det ju. Och det är, ju, det är ju så många som tror att ja, bara för att man är, är liksom i tv eller du råkar bli en, en officiell person... och Det är ju inte alltid det var inte mitt mål när jag började, utan jag ville ju bara spela golf. Mm. Sen finns det ju ett vanligt liv för alla. människor. Mm. För Du började väldigt tidigt. eller hur? Ja Inte om man jämför idag men jag började när jag var tio. Mm. Eh, och, och sen blev det väldigt mycket ditt liv. Ja. Men vi ska titta bara på bilder för att sätta dig på kartan så får du berätta hur det kändes. Att vi har bilder där du eh, ska göra en väldigt avgörande putt. Då... Där har du vunnit redan, faktiskt. Ja. Och så ska vi få se det där. Nu ska vi se. Ja, fast det där är inte Nej, jag. det är inte du. Nej. Hon missar. Åh, det, ja. det där måste vara fruktansvärt. Va? Ja, för henne var det det. Ja. Och du blir otroligt glad, förstås. Vad är det du vinner för alla som inte hänger med? här? Det är Evian Masters, ja. en tävling som jag hade vunnit. Och det var tredje gången jag vann den. Hur stor är den? Ja, idag är det en av de största ja, tävlingarna som sen. finns. På, ja. Men du, det där ögonblicket, man såg ju den här bollen först hur den bara rundar hålet och inte ja. åker ner. Och sen är det din tur. Vad, vad är det för känsla där? då? Alltså, det, den är den är så svår att förklara. Den är så direkt. Jag tror att det är så många idrottare mm. har just att din belöning är där och då. Mm. Det är liksom aldrig någon annanstans när du spelar hockey eller spelar fotboll eller skider eller vad det än är. Det är där och då. Och just när man kämpar så hårt och golfen så förlorar du så mycket mer än vad du vinner ofta. Så att mm. den är Lika euforisk och lika nervös och lika som du kan vara över en sån punkt lika snabbt skifta sig till den bästa tiden just då i ditt liv. För Det är såna vändningar med ja. hela tiden. Men, men just när du, ska göra, när du ser att hon har misslyckats och nu hänger det på dig, Är det så, här så att hjärtat bara? slår? Ja, ja det är klart. Ja. Ja, ja, ja. Men det är ett jättefokus. Det är nästan så att du stänger av allt, va? Ja, och det är det man har lärt sig genom åren. Ja. Liksom att nu är det här, då går man bara in i sin bubbla liksom, och så tänker man, vad är det jag måste göra. här nu? Mm. Så att man får inte låta det där nervösa komma in för mycket. Idag så eh, spelar du inte sådana här tävlingar längre, utan, men du spelar golf hela tiden. Det är mm, ditt jag, spelar. Liv. jag har faktiskt vunnit två tävlingar i år, ja. ganska stora tävlingar. Sen men är... det är med åldringarna, eller uh -huh. med de gamla kärringar. Och du är inte särskilt gammal för att vara pensionär. Kallar du det för att du är pensionerad? Ja, ja, från sporten i alla fall. Sen jobbar heller. jag och gör lite andra saker. Men, men du du är uppväxt i Aschim och du är från en idrottsfamilj mm. och du beskriver... En uppväxt, först med två väldigt glada, roliga föräldrar mm. som sen skiljer sig när du är 15 år gammal. och Det sätter stora spår mm. i dig. Och ja, Det är en av skälen till varför jag också skrev boken. just att Barn är ju vi är ju liksom umtåliga själar. Man har ju inte mycket verktyg. Idag när jag ser tillbaka på det som hände då så är det klart att ja, men då hade man inte agerat på det sättet, eller reagerat. Men när de träffar nya... och ja, och man blir dum i huvudet oavsett vilken ålder man är när man blir kär. Eh, och det, det fanns väl inte så mycket plats för oss då. Så att Man liksom försökte bara hålla näsan av ovanför vattenytan mm. ett tag. Och jag var ju jätteglad att jag hade min idrott som, mm. som jag kunde ty mig till. Och jag är mycket för att idrotten kan hjälpa väldigt många ungdomar också att hitta mm. sin plats och tillhörighet. Idag finns inte dina föräldrar längre, men, men du beskriver ganska tydligt var hur viktiga, en, till i det här fallet din mammas ord blir. För att, eh, hon tyckte du var lite mullig när du växte upp mm. och börjar när du hade god aptit och så säger hon någonting till dig, förmodligen är allra bästa välmening, men som blir så sätter sig i dig verkligen. Ja. Mm. Oh, yeah. Alltså, men jag kände ju alltid det själv. Jag var ju en idrottstjej. Mm. Liksom att köpa kläder var ju bland det värsta som fanns. Mm. Liksom. Det var ju aldrig någonting som passade, tyckte jag. Och sen så testade jag det här. Och jag, jag tror väl inte att hon på något vis tänkte att det kunde gå så, men det tror jag aldrig. Men det hamnar ju i... Men vad händer då? Du står där och käkar dina mackor. Vad är det hon säger? Ja. Nej, men hon liksom... Nej, men när vi är ute och köper byxor, liksom, ja, ja, det är väl... Ja, det var väl inte någon direkt kommentar, men liksom, ja, hon la fram en diet som då hette New York-dieten. då skulle man bara äta sallad. och sånt. Och sånt. Sen fick jag ju en sån kick. För jag gick ju ner fem kilo på en vecka. Liksom. Och jag fick en sån kick. Och sen, när de skilde sig så är det så många. Då, det blir något du kan kontrollera. Mm, just det. Mm. Som utvecklas till anorexia. Ja, anorexia precis. <här> och, och det här på något sätt något startade med den här dieten. Egentligen. Ja. Att du inte dög som du var. Jag fick ju liksom en kick av det samtidigt. Jag mådde mm. ju jättebra. Det var ju mm. jättekul liksom. att må bättre och ha sån energi. Och, mm. ja. jag vet inte. Det, det är svårt att förklara vad, att det gick så långt. för när, man ser, när jag ser tillbaka på det, jag var ju absolut den sista som skulle kunna hamna i något sånt. Mm. Jag tränar alldeles för mycket och jag var liksom älskade att äta och tycka om god mat. Och, mm. ja. och rörde ja. på det hela, hela tiden. tiden ja. Va, hur var den tiden då med anorexia? För ja, den är ju så ångestladdad, såklart. Ja. Det, är ju, det är ju det som det är, som jag upplevde det. Liksom. Mm. Så fort man åt någonting så fick man lite ångest. Och det värsta någon kunde säga om, ja, var skönt att säga att du äter. Mm. Du äter var, det för liksom, äta var ja. egentligen inte, det var nästan förbjudet. Ja. Hur för länge mig. pågick det här? Det är, när jag åkte till USA 1994. Det, det som var det bästa för mig då, det var kanske tre, fyra år som var riktigt illa. Och sen åkte att du USA då kände ju inte någon mig. Så de visste mm. ju inte hur jag hade sett ut tidigare. Mm. Om du skulle beskriva när du ser tillbaka på den tiden. Hur såg du ut när du mådde som sämst? Det är klart att man... Nej, man mår ju inte bra man ser ju inte fräsch ut. Man har, inte någon, man har ju ingen bra blick i ögonen eller någonting. Man är ju bara stirrig. Liksom det. Och så var det kopplat till ångest också. Ja. Mm. Och den är ju, den är ju jobbig. Ja. Jag vet att det bara är tankar som någon säger. Men det är en, och då är man ju också i en ålder när man inte vet att man kanske ska lära sig att sig med de här tankarna, mm. att de inte ska få fäste på det sättet som de fick. Så du var i en situation där dina föräldrar skildes och var upptagna på var sitt håll. Och så höll du på att kämpa med det här. Mm. Så reste du till USA. Var det det bästa som kunde hända på något sätt? Eller var det... Är någonting det bästa som kan hända egentligen när man är i den situationen? Jag vet inte, men jag, jag trivdes väldigt bra i USA. Jag hade en coach. Och jag, jag var väl alltid um, lite obstinat. Jag körde mitt eget race lite och sa väl saker som jag inte skulle, så jag åkte ut och in från laget. Jag tog ett test den första veckan där och han sa liksom You are var totally uncoachable. Mm -hmm. Det var inte så roligt heller. Mm -hmm. Men på något sätt, jag vet inte. Det, man blev väl stark. Jag hade ändå lärt mig att bli stark hemma. Mm. Även när jag var liten. Liksom, att Man fick klara saker själv. För det, och... Man känner genom hela boken, att, och man såg de här första bilderna på dig när du var liten, du kommer <laughs> ja, som Kajsa Kavat, att du är liksom en stark flicka från början, som sen hamnar i en väldigt svart Ja, väldig så det kan hända. och Det är lite därför, som, när man ser tillbaka på sitt liv... Liksom man, men det, är ju, det måste ju hända på något sätt. Mm. Olika, man är inte stark hela tiden. Man, är inte, man kan inte stoppa allting vid dörren. utan... Samtidigt så är jag väldigt tacksam över att ja, det har hänt. Alltså man får ju lite relation till livet, man får förståelse för andra människor. som går igenom. Man blir lite mer empatisk, mm. tror jag, när man ser vad andra mm. människor. Va, vad använder du för verktyg, tror du, eller man ska kalla det för redskap, för att ta dig ur den här anorexin och ångesten som du hade? Jag vet inte. Alltså, jag var, I och med att jag kom till USA och var tvungen att spela bra golf mm. så idrotten hjälpte ju hela tiden. Liksom. Att du flyttade fokus? Eller? Ja, jag flyttade fokus. Och att jag var tvungen att spela bra. Och jag fick inte vara kvar om jag inte spelade bra. Men eftersom jag inte riktigt hade gått ut skolan hemma så hade jag inte så mycket val. Så hade jag ju satt med den situationen själv. Så att, då tänkte jag nu måste jag i alla fall göra klart fyra år här och sen får vi se vad som händer. Och det var skönt att vara hemifrån. Mm. Kände jag lite. Mm. Vad, har, vad har golfen då betytt för dig i ditt liv? För jag menar, du har också beskrivit vänskap mm. och du har träffat människor som, har, som, har, som du har kontakt med sen, ja. sen många, många år tillbaka. Alltså, golfen har lärt mig oändligt mycket om mm. livet. Speciellt när vi blir proffs. Inte bara det, men just vad idrotten gör när man kommer tillsammans. spelar ingen roll vad man tillhör, vem du är. Du har, du har den gemensamma nämnaren som är golf, ett intresse. Och vi är, alla vi tjejer kommer från extremt olika. Det är Skottland, England, Brasilien, Australien. Men vi har ett gemensamt intresse. Och det var inte viktigt var någon gjorde eller var någon kom ifrån. Samtidigt var ni konkurrenter. Ja, samtidigt konkurrenter. Men också lärt mig att kvinnor faktiskt kan komma väldigt bra överens. Tillsammans så kan man göra otroligt mycket. När man liksom lägger bort. Men det är klart att varje gång vi var på golfbanan så ville man ju slå varandra. Så var det. Det visste vi ju. Men du, Varför blev du så bra, tror du? Vad är din styrka? Att jag ville bara bli bättre hela tiden. Jag tänkte aldrig liksom för långt fram. Jag, jag, har inte satt, jag hade väl drömmar. Mm. Jag har haft väldigt tur att jag har haft bra ledare lung, längs vägen. Du var ju omöjlig att coacha, fick du höra ja. från början. Men ändå så fick jag ett fint pris av honom och han sa liksom att ja, men jag vet att du kommer gå långt. Så mm. att han visste väl det, men han var väl tvungen att vara coach också i det hela. Han var lite då. sträng mot dig? Ja. Mm. Sen hade vi en som hette Barmont kommer i landslaget som var fantastisk. Mm. Men sen är det ju så med all, nästan alla idrotter att man också åker på skador och det gjorde du mm. ju verkligen. En skada som du inte ens brydde dig om riktigt. Nej. Nej, men jag tror att jag tog ansvaret och tänkte att ja, det här löser jag, det här löser jag. Men det gjorde jag inte. Det, det, där var väl min envishet inte till min fördel. direkt. Mm. Utan jag fick ju liksom kämpa på. Men Vad hade du för skada? Jag hade den här stora muskeln som går här, mm. var av i elva år. I elva mm. år? Och det Handstring måste ha gjort ont. ont? hela tiden. Du bara negligerade liksom man blir, man blir negligera Starkheten, är ju, när huvudet är starkare än kroppen, mm. är ju inte alltid bra. Mm. Uh, men ja. Men man sitter tillbaka på liksom, det. är upp och ner hela tiden. lite som mm. i liksom att ja, Livet är som ett EKG, går mm. inte upp och ner. Och när man sitter här nu så är, mm. tycker man att ja, men liksom, det är inte så mycket som stör. Man har liksom varit med om så mycket, så att allting löser sig på något sätt. Liksom. Mm. Det blir det. Men du, du har också mött kärleken. Ja. Eh, och där har du också varit upp och ner, ja. skriver om i boken. Ja, verkligen. Eh, och då tänker jag på, eh, Du får berätta om det var du mötte som blev din man. Oh. Kenta Nilsson ja. är en för alla. Då. Kent är jag för mig. Det var två starka personligheter som möttes. Ja. Och jag mm. trodde aldrig att jag skulle känna så för någon som jag kände för när jag träffade Kent. Det var liksom bara... Men gud, så, här kan inte jag, så här barnsligt kan inte jag vara. Liksom. Jag tyckte alla var så fjantiga när de blev kära. En hockeyspelare som ja. var varit vid hårda tag. Ja. Passa men, men det... ner, mjukis. Ja, en mjukis. <laughs> ja. och det var någon trygghet också i det här, förstår jag. Att han, för du ja, han ju mycket... var ju verkligen så här, man ska ha ett hem, man ska ha hus. Mm. Man ska liksom... Och jag flackade omkring hela tiden, mm. jag ville inte ha mycket saker. Liksom. Jag var ju alltid en resväska och det var så skönt. Och Speciellt då, efter mina föräldrar skildes. Då var man ju fram och tillbaka som många barn är och då var det jobbigt att ha saker överallt. Så att det, ju mindre saker man hade, ju lättare var det att flytta på sig hela tiden. Mm. En rastlös själ. Ja. Men sen ni träffades ni. Och Då ville han att ni skulle ja. vara... Man måste väl ha ett hem? Ja. Mm. Det var, man var så bra ha. för dig? var det inte det? Och Nu har det ju blivit det. För, ja. för, för Sen skriver du det var upp och ner, och till slut separerade ni. Ja. Men? Men jag tror att kärleken... Jag vet, Kent skrev till mig en gång så här kärleken men kom, kommer att vinna. Um, och det gjorde den. Och jag tror att ibland, Speciellt när man träffas senare i livet mm. så har man så mycket bagage med sig. Om man inte packar upp det och förstår vad, att det här är två ny, nya personer, ett nytt liv som ska liksom passa ihop. Mm. Utan en kör på, en, och jag var ju inte hemma så mycket, så att det funkade ju ett tag. Men, Hur men länge sen... var ni ifrån varandra? Ja, tre år. Mm. Vad var det som gjorde att...? att... Nej, men jag tror att När allting lugnar ner sig. Man kan bli så arg så man, bara, som man säger, man ser inte träden för skogen. Mm. Man, bara, man går omkring och är arg hela tiden, och man retar sig på allting. i princip. Mm. Det var ja. ganska bra... –Det var jättebra. –Att ni ja. var ifrån varandra. Jag är grymt tacksam av att vi fick den möjligheten igen, för det är inte mm. många som får det. Och jag tror att, ja, Speciellt när man träffades som vi gjorde, det var liksom bara glasigt mm. och allting. Men så är mm. ju inte livet. Um, mm. Och hur, hur är det idag? Ja, det är fantastiskt. <laughs> ja. Ja, men man går ju inte där, man har ju liksom lärt sig att inte gå där det är jobbigt mm. heller. Det är klart att vill jag få ett bråk, så, det är klart att då kan jag få ett bråk. <laughs> men nu vet ni också. Ja, att att exakt. Ni och det är det man måste lära sig. Det är inte bara... Mitt som är viktigt hela det tiden. finns ju en annan viktig del i den här boken. och det är att Du har ju eh, problem med dina föräldrar, i ditt förhållande till dina föräldrar väldigt mycket. Men du eh, skriver också om försoning. Mm. Nej, men jag, tror att, jag tror att som barn... Vad vet du när du är liten? Det, alltså det ser man ju på väldigt många mm. barn. Många barn går omkring och blir arga. Först är man ledsen, man, tycker att man är besviken. Och sen blir man arg, och den, den sitter ju kvar. inte Hur gammal ska du vara när du förstår att det här liksom ligger ganska djupt? –och från ganska tidig ålder? Mm. Um, sen är jag också väldigt tacksam över mina föräldrar. så det fick komma fram med, liksom. de var Hur väldigt försonades roliga. du med pappa? Liksom? Ja, var ju där. De sista tre åren flyttade jag ner till Göteborg och var mm. med honom. Och, uh, pappa var som pappa var. Liksom. Det, uh. Och, men samtidigt kunde jag skratta väldigt mycket åt honom. Och När han gjorde saker som jag förut har blivit arg på, tänker jag ja. Det är för du försonades i dig själv med honom? Exakt. så det gjorde jag. Och, och den var väldigt det var väldigt läkande. Mm. Att liksom bara kunna skratta åt det. Mm. det är och, är. och din mamma? Men mamma, var, ja, mamma fick ju alzheimer. Ja. Ja, och, um, så att jag hade en tid där som var ganska jobbig med henne. Just att man inte nådde dem. Hann de du liksom två prata med henne ordentligt? Tycker du? Ja, fast jag tror inte hon förstod riktigt heller vad hon kanske sa och gjorde. I vissa mm. lägen. Men, men, men jag förstår ju det idag på ett helt mm. annat sätt. Här sitter jag sitter liksom och, och är i deras ålder. Mm. Men jag förstår att ja, de, visste, de gjorde så gott de kunde. Mm. Liksom, och, med de verktygen de hade och med dem var de kom ifrån. Så att jag, är, mm. jag är tacksam över att de var mina föräldrar, men så som det blev. Och, det, och idag är det inte så att du har ägnat en del tid åt äh, -forskning, men, Ja, och Verkligen. In jag, pengar. Vi har dragit in, Stefan Sarko att jag, något som heter Järnslaget. Mm. Eh, där vi drar in pengar, Framförallt allt att skapa en uppmärksamhet runt om mm. det. Och jag ser ju det Även i USA det är det ju väldigt mycket nu också, med vad som händer. Just att det är mycket anhöriga som råkar illa ut. Det är barn, barnen till äldre föräldrar mm. som råkar illa ut. Det är många. Det är en stigma, liksom, det är man skäms. Mm. Istället för att kunna mm. säga, om, om min partner har Alzheimer så ska man säga, ja, men de har Alzheimer så oroa dig inte, de gör tokiga saker. Ska man inte kunna säga det, varför ska, det vara, mm. varför ska de behöva liksom Det är ofta insekt? en anhörig sjukdom, säger Väldigt man ju. Att man får ta mycket ansvar och ja. förklara och försvara ja. den här personen. Och Det är ju bättre att folk vet då och så tycker jag att ja, men det är helt okej. Mm. Du, du, nu är det ju så att du bor halva året i ett golfparadis, förstår ja. jag. Och ändå tycker du det är skönt att komma hem till ja. det här. Jag har bara varit hemma en dag. Så ja, jag, du inte jag, så direkt jag återkommer om två veckor. November, var härligt. Ja, nej, men, ja, men jag älskar skiftningar. Mm. Sen är ju liksom just december, när alla är ljus överallt och öppna spisar och glöggluck. Och allting. Det är ju en väldigt speciell tid. Mm. Ja. Du, du tävlar fortfarande, trots det, för du kan inte låta bli Nej. Det är Nej. roligt att träffa alla. De som Hur man har ser haft... du liksom på framtiden, när det här har varit helt och hållet ditt liv? Men Allting har ett slut. Mm. jag är väldigt tacksam, Vi har en grym härlig känsla med alla tjejerna på toren. Mm. så Vi umgås så mycket som vi kan. nu är det ju så att ingen vill ju resa längre, för att man har rest så mycket. Mm. Så att det är väldigt svårt att träffas. Ja, <laughs> för det är men jag använder golfen med ungdomar, jag försöker hjälpa lite ungdomar. Mm. Jag använder den i golfskolor. Uh, jag använder den till... Öf. Det är min terapi. Mm. Jag står och slår, det är bara jag, mm. min boll, mina klubbor. Mm. Nu vi, skulle vi ta in en putt här. och då visar det, sig att vi... det var ingen som sa att de skulle ha en putt. Nej, utan järnsjua blev <laughs> det. Ja. Ja. Ska du bara göra en sånt grepp när du står och håller klubban? De står klubban. framför bollen ja. och fokuserar. När har man nu en då? Den har man när man har 140 meter kvar. Aha, ja. okay. Då har man en järnsjuva. 140 meter ja. kvar? Då, då är det det man ska försöka... Ja, precis. Men jag tror inte att du kanske ska ha... Om du ska träna golf så kanske du ska vara på 120 meter. Okej. Okay. Ja. en Är det en bra klubba att börja med? Det var den jag började med. Det var, den du började ja, det var precis den jag började med. Hattie okay. Berg hette hon. Och där gick man och slog lite. Mm, så det är en bra nybörjarklubba? Ja. enkelt. Super. Ja, då ska jag prova att slå. Jag hoppas, sorry, 120 räcker. Ja. Ja, det är <laughs> som alltså, som har skrivit Ett vinnande slag och den är berättad för Jessica Devert. Mm. Är det så? Ja. Mm. Tack för att du kom hit och Tack lycka till med att... ditt liv. Tack snälla.